Och här i Spanien pratar alla om Alexander Isaks inhopp i senaste matchen. Han beskrivs som snabb som blixten och totalt orädd i spanska medier. Jag heter Frida Nordstrand och jag har jobbat som sportreporter i många år nu. Främst med liveidrott, men också en del program som rör sig kring sporten. Jag som ofta står vid en sidlinje eller någon form av mål och får de här spontana reaktionerna direkt efter. Det är ett av guldkornen i mitt jobb. Så vad det betyder att nå någonstans, vare sig det har gått bra eller dåligt, men när man har jobbat så länge och så mycket för någonting. De känslorna är ju, det är det jag brinner för. Hela den resan som är bakom sport och idrott, det är fantastiskt. Idrott för mig har alltid varit det som är rörelse, liksom. Bara för att komma ut och springa och röra sig. Och det är någonting som inte är självklart, att ha ben att springa på. Det är en glädje att få dela någonting med andra, att få maxa ur sin kropp och vara i den. Personerna bakom prestationerna är för mig halva grejen eller mer. Alltså just de här som pumpar bollar, skjutsar och hämtar, kokar kaffe, säljer lotter. Allt som är runt omkring föreningslivet tycker jag är magiskt. Jag ryser när jag tänker på det. Det är det som är svensk idrott. Jag har inte gjort en enda intervju med en svensk stjärna inom någon sport där man inte alltid kommer tillbaka till de som betyder mest från början. Ideella människor som lägger sitt allt på att våra barn och ungdomar ska få göra någonting som de vill. Det måste finnas för alla. Vem du än är, var du än kommer ifrån, vad du än har för förutsättningar, hur du än ser ut, så ska det finnas någonting för dig. Där du blir sedd, där du får göra det du tycker om och som utvecklar dig. Och det gör i Sverige. Och det är så fint att det är föreningslivet som är grunden till all svensk idrott. 2018 så fick jag jobba med ett helt nytt format som heter Vinnarskallar. Alltså vi hade deltagare som har varit med om olyckor som har förändrat hela deras liv och som har tagit sig ur inte bara den situationen utan nästan skapat sig ett bättre liv än innan. Och mycket tack vare idrotten. Att här är det idrott som förändrar ett liv, som gör ett liv bättre, som ger en livskvalitet och någonting att fokusera på. Som blir enbart positivt och som blir liksom en styrka. Det var otroligt fascinerande att säga. Alltså vad man kan åstadkomma om man bara vill och om man får möjligheten att liksom hitta sin grej eller en grej som man behöver för att ta sig ur vilken situation som helst. Efter att ha träffat och intervjuat Leo Messi, Cristiano Ronaldo och Zlatan så kanske man skulle kunna tänka att det är de största idolerna. För många, men för mig så är mina idoler nu paraidrottare. Där har jag mina, inte bara två, utan liksom 10, 20 största idoler. Lätt.